Bostäder berör, vi alla bor någonstans och de flesta svenskarna äger ju faktiskt sin bostad. Så När det svajar lite, då är det klart att många blir oroliga. Vi ska ta och kika på hur det ser ut och framförallt vad kan du göra åt det. Vi börjar med skulden. Svensk BNP uppgår till ungefär 4 600 miljarder. En svår siffra att ta på. Och Den totala bostadsskulden uppgår till ungefär 3 800 miljarder. Också en väldigt stor siffra. Och det här räknar då in den totala skuldsättningen. alla svenskar som äger sin bostad. Sen kan det ju vara så att svenskar har lite andra skulder. Och En del använder osäkrade lån för att finansiera sin bostad. Så att Siffran kan ju vara större. Men bostadsskulden 3 800 i relation till BNP blir det ungefär 85 Och Det säger ändå någonting om att den totala skuldsättningen i Sverige är väldigt hög i förhållande till den totala ekonomin. Och kollar vi i relation till statsskulden, alltså hur mycket skuld har staten, så blir den än tydligare. Statsskulden uppgår till ungefär 1 200. Det är ungefär 25 av svensk BNP. Svenska staten är ganska lågt skuldsatt. Om man kollar i relation till de övriga europeiska länderna så är Sveriges statsskuld väldigt låg i förhållande till BNP och det här har varit trendmässigt successivt skiftande sedan egentligen 80 90 tal. Att statsskulden har minskat och bostadsskulden har ökat Så man har liksom skiftat över. Så det är klart, då blir det en väldigt viktig del i svensk ekonomi hur det går för svenska bolån eller svenska konsumenter. Om det nu kostar för mycket med all den här skulden. Ja, då kommer mindre pengar finnas över för konsumtion. Så det här är bra med sig som investerare också. Men vad är det då som har gjort att bostadspriserna går upp och fler behöver skuldsätta sig? För det är egentligen så. Skulderna ökar ju för att bostadspriserna går upp. Nya som köper behöver ta nya större lån. Och det finns en väldigt tydlig korrelation mellan bostadspriserna och reporäntan. Det allmänna ränteläget. Här ser du egentligen till vänster blå linje SCBs bostadsprisindex och sen den gröna till höger, den inverterad reporäntan. Så högre neråt, lägre är uppåt. Och jag hittar data tillbaka till 2005. Och lägger man de här på varandra så ser man ganska tydligt att successivt ju mer räntan har fallit, ju mer har ju bostadspriserna gått upp. Det var lite svajigt här inför och efter finanskrisen. Men tar vi och zoomar in från 2011 egentligen sen eurokrisen, då har ju successivt de flesta centralbankerna sänkt räntan väldigt mycket och Sverige likaså lägger vi på här bostadsprisindex mot den inverterade reporäntan så märker man väldigt tydligt att det är en kraftig korrelation. Ju mer räntan har sjunkit, ju mer har bostadspriserna gått upp. Och det är inget jättekonstigt med det. Är det billigare att låna? Ja, då kommer fler kunna låna och då kommer bostadspriserna gå upp. Någonting som är intressant att notera här är ju att reporäntan har ju nu egentligen stannat av. Den har ju inte sänkts mycket mer och faktiskt dessutom höjts en gång här nu. Och tar vi och kikar sedan årsskiftet 2016 där egentligen reporäntan sen har stått still så ser vi att bostadspriserna i princip också har stått still. Det steg lite och vi hade den här snabba uppgången under 2017 för att det sen föll på strax inför det skärpta amorteringskravet. Men drar man ut det så har det ju i princip stått still. Och just på tal om amorteringskrav så har ju det också bidragit till att bostadsmarknaden har stannat av i prisutveckling. Vi hade först det amorteringskravet som kom i juni 2016 där man i förhållande till hur stor skuldsättning man har tvingas amortera mer om man har över 70 skuldsättning. Och sen då kom ju det här skärpt amorteringskravet om man nu har en större skuld i förhållande till sin inkomst. Fyra och en halv gånger årsinkomsten. Har man en skuld över det, ja då är det ytterligare en procent på de två om man nu hade en skuldsättning över 70%. Så det här har ju också givetvis gjort att bostadspriserna har lugnat ner sig lite. Men om nu då räntan är på väg uppåt, ja, då kan vi ju anta att det också kommer att gå eh, i andra riktningen. Alltså bostadspriserna kommer nog vara lite svajiga, men det kommer att dröja innan räntan stiger och stiger allt för mycket. Men det är lika bra att redan nu förbereda sig och kolla på vad kan jag i min ekonomi göra åt det här? Så vi tar kika på vad är det för skuld svensken har i förhållande till sin ekonomi? Om man drar alla över en kam så har i genomsnitt svensken 185 procent skuldsättning, alltså skuld i förhållande till sin disponibla inkomst. Så att ungefär 185 procent är skulden av det du får ut efter skatt i lön. Och Det här är för många väldigt lågt, för väldigt många nya bolånetagare, ja, de kan ha en skuldsättning på upp mot 4-500 procent av disponibel inkomst. Och det är ju för att Priserna har varit så höga så nya bolån, ja, de blir väldigt höga i förhållande till inkomsten. Det här behöver man ju fundera över som individ. Vilken skuldsättning har jag i förhållande till min disponibla inkomst? Och givet nu att ränteläget kan bli dyrare, ja, kommer jag kunna att hantera det så att redan nu börjar jag då kanske öka på amorteringen om man är orolig inför det. Och på tal om amortering så hade vi de här två amorteringskraven. Som, har, som kom 2016 och sen då 2018. Vi hade ju ytterligare en aktion som kom 2010 när man satte det här bolånetaket. Alltså att du får låna upp till max 85 av din bostad. Sista 15 behöver du ju själv gå in med. Innan dess kunde man ju då låna mer, men där satte man ett bolånetak. Så det är de här sakerna som har försökt städja den här ökade skuldsättningen och det har ju kanske då här då successivt hjälpt mot slutet. Men framförallt är det ju för att ränteläget har också stannat av. Och det sista vi ska kika på just är räntekvoten. Hur mycket av hushållens utgifter går till att betala ränta? För det här är ju relevant då. Den största delen av din bostadskostnad är ju faktiskt ränteutgiften på det där lånet. Så vad är det du betalar i ränta eller vad genomsnittssvensken betalar? Och I dagsläget är den ungefär 2,5%. Av hushållens utgifter efter skatt. Och det är ju väldigt, väldigt lågt, Framförallt om vi ser i relation tillbaka till 90 talet. Ja men då låg den upp mot 6 procent. Nu är det långt kvar innan vi har samma typ av ränteläge som 90 talet. Men det är ju inte omöjligt och inte helt orimligt att anta att även den här kommer ju. Den kommer ju garanterat stiga när ränteläget stiger för då blir räntan dyrare och du kommer att få betala mer varje månad i räntekostnad. Så att, eh, det här är också väl värt att fundera över i din budget. Hur mycket går till totalt i din bostad idag, men kanske mer specifikt ränta? Vad är det du betalar i ränta? Och är den på en rimlig nivå? Kan du hantera att den här går upp? Säg att den går upp till 3, 3,5 eller varför inte räkna med 4 så har du lite marginal. Hur mycket skulle det påverka din ekonomi och framförallt hur inlåst skulle du känna? Har du fortfarande plats för nöjen och annan typ av konsumtion? Så att se till att redan nu skaffa dig en fullständig koll på din ekonomi och stresstesta den lite så att du är beredd på när det kommer en dyrare, ett dyrare ränteläge. För förr eller senare kommer det att komma. Så att det var lite tips om hur du kan förbättra din boendeekonomi och eh, framförallt allt att du är förberedd på att saker kan hända på bostadsmarknaden, även om det nu förmodligen kommer att vara ganska lugnt på räntefronten ett tag till. Men rätt vad det när det vänder så kan det gå fort. Den som är förberedd det är den som kommer att stå starkast ut ur det. Så att jag skickar med dig det här och sen så fortsätt diskussionerna. Har du andra tips och tricks hur man kan förbättra sin boendeekonomi eller andra typer av tips bara kring ekonomin så ser vi till att fortsätta diskussionerna där. Säg tack för mig och vi ses framöver.